Många har du hålla koll på mellan tummen och pekfingret? Allihopa i princip. Ja, ja, jo, det, så är det ju, men ja, det är väl x antal spelare i Västerås och några även i Broberg som vi tittar lite extra på. Jag tänker på Martin Söderberg och även Robert Redin som är en duktig försvarsspelare. I Västerås är det flera namn då, det är 4-5 spelare. När det gäller matchbilden här då, tror du att vi kommer att få se lite mer hetta idag än i gruppspelet? Ja, definitivt. Det förväntar jag mig. Så att, och Västerås är ett lag, de, liksom, de ställer ju inga frågor utan de bara kör dem och så går de all in i varenda närkamp. Så att, lite som jag sa tidigare, det är intressant att se hur Broberg kan svara upp mot det. För att, gör man inte det, då är den här matchen klar för Västerås, för de är fysiskt starka. Vi ser nu bilder ifrån domarens kamera och det är kaptenerna till vänster Magnus Fryklund och till höger Magnus Joneby. Det är intressant att se hur Joneby används i den här matchen. Han har ju spelat toppforward. Ja, han har spelat forward i den här turneringen och jag måste säga att han har gjort det bra. Jag trodde ju aldrig att han skulle se så bra ut. Att han är bra defensivt, det vet man om. För det är han på mittfält och då är han även där som forward. Men offensivt så han åker bra i luckorna. Det får bara lagkamraterna upp skallen så ligger han upp. Och här kommer signalen och då är vi igång med den första semifinalen i Svenska Cupen. Intressant att se hur det här utvecklar sig. Här har ni då en av spelarna som Svenne nämnde, Simon Folkesson, som får gå väldigt långt och så hittar han ut till vänster med passningen och så kommer det ett skott. Broberg knutit ihop lite mer. Inte släppt fram Västerås någon gång ytterligare, men här kommer ju läget precis när jag säger det och det är alldeles tomt i Brobergs mittförsvar. Och det är Grön som pangar in 1-0 för Västerås. Ja, vänsterhalv Grön är i avslutsläge där. Västerås som spelar en djupledsboll diagonalt in i Brobergs försvar och vet inte vad Brobergs vänsterförsvar var där. Vi kan se Folkesson. Alltså, han vill inte se där. Det var helt tomt på bortre ytan i Brobergs försvar. Ja, han fick stå väldigt ensam där. Mm. Helt omarkerad. Och då är det precis som vi trodde. Inledningsvis Västerås som tar initiativet i matchen och här har ni Robin Folkesson som inte hinner den bollen som rullar ut över kortlinjen. Västerås som inledde målskyttet och målgörare för laget var nummer 15, Oskar Grön. Assisten är stort med nummer 6, Simon Jansson för till nummer 4, 37. Då blir det för Broberg att jaga kvitteringsmål. Där brukar ju, får rätta mig om jag har fel, Svenne, bandylagen kanske inte ägnar sig för Broberg här nere vid sargkanten. Dambro över på Brobergs högersida, kommer distansskott från Moisala och vi har en hörna att titta på, en Brobergs hörna från höger och Broberg har ryckt åt sig initiativet när det gäller hörnorna. 3-1 är den statistiken. Det är Nygren som testar skott, ja, just det. Skott utifrån där och det var en sexa där som jag såg. Ja. 16, Jonas Nygren alltså. Stor chans att Söderberg skjuter den här, gissar jag. Tredje skytt. Nej, Nygren. Nygren skjuter och det är mål. Och det är 1-1 i matchen. Jonas Nygren i den 22 minuten. Kvitterat för Broberg. Och det lönar sig att skjuta, brukar det heta. Ja, jo, det är så. Den här hörnan menar jag kom ju till på ett distansskott. Ja. Många lag försvarar sig djupt, långt ner i banan och då är det alltid bra att ta ett skott utifrån. Det kan ta på något ben som i det här fallet och bli en hörna eller målvakten är skymd och allting. Det är extremt lätt och svårt att också ta sig förbi låga försvar. Det är några lag som är riktigt, riktigt vassa på det här. Sandviken är ett av dem, att fortfarande ha ett bra eget spel och lösa upp låga lag. Men Söderberg. Det är en minuts tillägg.
Då har vi en tystnad på den första halvleken på 30 sekunder. Utvisa 6 minuter för slag och skridskor. Den tiden 30:19. Lite annorlunda, men nu är det jämnt som sagt, målmässigt, spelmässigt och i hörnstatistiken litet övertag för Broberg 4-3. Då håller domarna på att räkna får, tänkte jag säga, men det är någonting annat. Han håller på att räkna in att det är som det ska, antal spelare, 2 stycken svartgula på utvisningsbänken alltså. Och så är vi igång med andra halvlek och det ska bli väldigt intressant att följa de här 30 minuterna och se vilket lag som tar sig till finalen klockan 4 i eftermiddag. En final som alltså visas gratis. Tipsa era vänner och bekanta. Registrera ett konto på Bandyplay så ser ni den utan kostnad. Här kommer skottförsök Västerås. Stoppas upp och Robert tar bollen. Och den andra semifinalen är minst lika intressant som den här. Regerande svenska mästarna Edsbyn som ställs mot Sandviken. 10:45 och här öppnades över Broberg som skjuter 2-1.
Ja, Linus Forslund som kommer in mer och mer i Brobergs spel, och kul att se att han också får göra mål och i såna här viktiga matcher. Och det är därför han är i föreningen, att vara bra när det gäller. Ja, vad händer här egentligen? Det är några Västerås-spelare som inte kommer får åkväg för varann, och då blir det en yta i höger inne position och Forslund prickar in bollen distinkt. Ja, två man mindre om man gör ett mål själva. Forslund som vickar och är ju finurlig när han tar sig fram, och en liten pausfint och det går västeråsarna på. Det blir det för Västerås och jaga kvittering här nu, om jag får använda det där uttrycket. 5 minuter in i den andra halvleken. Simon Jansson, bollen bakom ryggen till Micke Olsson och så Jansson och så mål! Ja. Och det är ett bländande bländande kombination mellan Västerås-spelarna där. Västerås som kommer och sätter attacken mot Brobergs högerback. Micke Olsson som är finurlig på små ytor och fin passning där. Sätter han den till Simon Jansson i boxen så att säga, och han får fritt skjuta där. Ja, 5 minuter fick Brobergarna glädja sig åt ledningen den här gången. Nu är man fulltaligt laget. Vi noterar Simon Jansson i anteckningspappren. Målskytt av förlaget, det var nummer 6, Simon Jansson. Ja, det fortsätter vara ovisst spännande. Här är en fin djupledspassning till Arshipkin som avancerar och skjuter boll! Ja. Psykologiskt viktigt mål, fantastiskt fin passning utav Fritjof Hagberg, och det finns jättestora ytor inuti Västerås lag och fint djupledsspel där på Arshipkin, och han viker in och får skjuta, ja, men ungefär som Simon Jansson fick göra, ostört in i boxen. Och det behöver ju inte bli mål varje minut, men det är ungefär så här man vill att det ska se ut som åskådare. Ja, det är fina mål också. Mycket mål och fin bandy. 1-1 har blivit först 1-2 och nu alltså 2-3. Tre mål på de första 5,5 minuterna. Här kommer Västerås, och nu känns det som att det är lite mer fart i det hela, och utvisning på nytt. Robert Söderhamn tar åter en ledning i matchen. 2-3 på tavlan då, och målskytt då var nummer 71 varje maskin. Är det Nygren som... Ja, jag tror det är Nygren som åker där. Oskar Grön som slår en liten klubba skridskor där på Redin. Ja, jag vet inte. Det är ingen Brobergsspelare i utvisningsbåset. Ja, Nygren är på väg där. Det tycker jag Västerås är bra på. Där man sätter sina attacker diagonalt. Man, oftast kommer man rättvända utanför motståndarnas mittfält. Och som backhalv Libro är det jätteäckligt, för då har ingen sidledstryck från mittfältet. Det är en svår situation de hamnade i där, Redin och Grön in mot straffpunkten, och så är det skottläge för Olsson som skickar den upp i krysset. Och det är ju väldigt vackert placerat utav Micke Olsson. Ja, vi har sagt det förr, vi säger det igen. Så kallat klassiskt Västeråsmål. Runt, och så bemannar man folk i boxen. Ja, det är Redin som får en halvträff på den där, och där är det enormt kyligt utav Micke Olsson. Väntar och väntar och bara flippar den i bort i krysset. Här ser vi målet ur en annan vinkel. Siktar och placerar den väldigt fint. Ja, väldigt snyggt. Och 3-3 i minut 46. Västerås kvitterar till 3-3. Och målskytt för laget var nummer 27, Mikael Olsson. Och passningen kom från 43, Simon Folkesson. Tiden 45. Är det Brobe framme? Ska det bli snabb replik igen? Vad tar den i ribban? Ja, stolpen. Stolpe eller... Målramen. Och här kommer frislag Broberg. Det är nästan så att det blir en sån här snabb replik igen från Brobergs sida. Ja, får vi någon repris på den möjligheten? Ser inte om Mörkdal räddar där eller om den är i stolpen.
Ja, nu var han lite tidigare. Där hade bollen träffat redan. Så letar Broberg en hörn. 62 minuter spelat nu. Domaren tittar på klockan och så blåser han av och vi kommer att få sudden death-spel. Ja, eller blir det så eller blir det straffar? Är det... Ja, jag läser i tävlingsbestämmelserna här och där står det att semifinaler spelas med förlängning, sudden en gång i 10 minuter. Okej. Okay. Därefter straffar först 3, därefter en straff i taget. Så att sadden spel max 10 minuter. Sekretariatet trodde nog att det var straffar som gällde. Här kör vi igång med sadden spel max 10 minuter alltså. Och hur tänker man nu? Är det bara att ösa på eller är det någon form av fortsatt tålamod? Ja, nej men ja, det återstår inte så mycket i och för sig. Jag kommer läge för Västerås då på hörnan. Men ingen träff på den heller. Nej. Det blir tufft för Broberg, Adam. Oj, oj, oj. Slarvas det igen. Adam Wik ligger bakom jättemycket av Brobergs spel. Och nu handlar det väl om för Broberg att ta det här till en straff. Straffskytte och där är ju inte Adam Wik speciellt aktuell. Så där saknar de inte han i alla fall. Jag har sett väldigt många situationer, eller väldigt många, men ett par tre situationer där Broberg har tappat ut bollen och slarvat eget straffområde här i andra halvlek och i förlängningen. Ja, det är lite hafsigt där. Ser lite nervöst. Det har varit hafsigt lite från Västerås sida också, så att det är fjärde matchen på... grön. Oj, oj, oj. Och så är det mål. Nej, han dömer bort. Avblås för offside. Och inget mål alltså. Och så är det signaler från alla tre domarna samtidigt tror jag. Det visslar och far runt i arenan. Men inget mål utan det är offside. Inget mål. Och domarna var ganska bestämda och snabba i det beslutet. Snabbt fram med linjedomaren där. Det var Joneby som var framme. Har vi någon repris på det där? Eller hinner vi med det tror jag? Här ser vi på nytt. Där kommer bollen in. Ja, han kommer från offside. Ja, det är inte Joneby tror jag. Det var en annan Västerås-spelare. Här kommer Broberg ett försök. Forslund går omkull. Klockan upp mot 10 minuter. Frågan är om domaren lägger på någon tid här eller om det är straffar som gäller alldeles strax. Landström aktiv här i slutet på förlängningen. Bollen ut över kortlinjen och slut på förlängningen. Vi har straffar att vänta i den första semifinalen. Och det blir ju riktigt dramatiskt det här. Ja, det blir det. Det blir det. Står och tänker på potentiella straffskyttar här. Ja, inte i första halvlek tycker jag inte, utan från mitten på andra halvlek, egentligen från Broberg tar ledningen med 3-2 så landar taktpinnen mer åt Västerås och där man försöker mosa på och komma runt motståndarna och skaffa därigenom hörner och situationer i straffområdet. Men jag tycker Broberg ändå har gjort det bra sett till vad man befinner sig på försäsongen och allting. Ett Västerås med väldigt, väldigt mycket mera istidstimmar inomhus då. Och Broberg har väl några få. Dock har man ju naturligtvis träna mycket på rink. En hel del hörnor, men bara ett mål om jag minns rätt här. Jonas Nygrens 1-1. Här har vi Martin Söderberg som inleder straffavgörandet mot Filip Mörkdal. Här Söderberg över. Då missar Broberg den första straffen. Och för Västerås. Det är väl den ordinarie straffläggaren. Patrik Sjöström som kommer fram. En av dem i alla fall som skjuter straffar i Västerås. Skjuter fantastiskt hårt. Oftast i målvaktens vänstra hörn brukar han skjuta. En riktigt ren bollträff. Sjöström.
Där sitter den distinkt och 1-0 Västerås då i straffavgörandet, totalt 4-3. Jonas Nygren näste straffskytt för Broberg. 14 som slog in Västerås första straff, alltså Patrik Sjöström. Nygren måttar och så skjuter han, mål för Broberg. Bra straff, bra höjd på den där, lågt. 2-3 decimeter över isen. Och då sätter han lite press då på Västerås. Anders Brun kan i och för sig sätta väldigt press på Broberg om han skickar in bollen. Och det gör han. Högt och rejält, bra bollträff av Brun där. Två bra straffar av Västerås. Och då är förutsättningarna de att om Broberg gör mål här, då måste Västerås missa för att det här ska gå vidare. Jesper Örlund tycker jag mig se framme vid straffpunkten. Här kommer Örlund. Och så räddar då målvakten i Västerås, Filip Mörkdal. Och Västerås är som första lag klart för finalen klockan 4 i eftermiddag. Och så slutade detta. Ja, bättre straffar utav Västerås och Broberg. Jag tror den tar i stolpen till och med den här straffen då. Så att, ingenting att snacka om där. Västerås sköt bättre straffar och därigenom rättvist går vidare. Dock bra turnering, bra genomförd turnering utav Broberg. Och spelade ett litet rackarspel där man vilade någon spelare mot Sandviken för att ha kraften till den här matchen. Vad imponeras du utav i Broberg de här dagarna? Jag tycker man har ett stundtals fyndigt passningsspel där man vill någonting ofta i sitt passningsspel och där man kan spela både över och inuti motståndaren, så att det är att bygga vidare på. Och Västerås kanske får plocka fram lite mer i en final. Vi vet ju inte om det blir Sandviken eller Edsbyn. Den matchen ska börja om en stund här, men det känns väl som att de behöver plocka fram lite mer kanske. Ja, en till nivå måste man nog upp för att rå på Edsbyn eller Sandviken. Dock så vet vi av hävd när det är turneringar så här att det blir mer och mer matcher och det gäller att vara kyliga också. Västerås som hade ledningen i den här semifinalmatchen med 1-0 innan Broberg vände till 2-1 och 3-2. Och så vände då Västerås tillbaka i straffavgörandet och vann till slut med 5-4. Avgörande räddning av Filip Mörkdal som har haft en spännande helg och kommer hem oavsett hur det slutar sen då i finalen.